kör man. Han blir ju glad direkt alltså. Kom igen nu, är det Medusa! And all the bit! I won't quit till you're wearing my ring, baby. Oh, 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 oh. Listerna bara, vad är det som händer där i kabyssen? 22-årige Oliver och hunden Svea kör ofta i Göteborgstrakten. Idag ska han köra stenkross till en kund ute i skärgården, vilket kan vara riktigt utmanande. Ja, då har vi lastat upp lite västlängsmaterial, lite grövre material som vi ska ta hem till Tjärna till mina fina kunder där jag bor. Så vi rullar mot Konas färja som tar oss till Tjärna. Vad är det, Svea? Vill du ut och springa? Ja, det vill du. Kunden som Oliver ska till bor på en mindre ö med äldre, mindre vägar. Vägar som inte är byggda för dagens stora maskiner. Desto närmare vi kommer kunden då i Tjärna så blir det bara smalare och smalare. Så man känner verkligen att man är ute på bygden när man kommer ut här. När man kör ett sånt stort ekipage som jag gör så vill man absolut inte möta massa fordon på de smala vägarna. För det kan inte sluta bra. Det är trångt och man vill helst ha en fin rak väg utan möten. Det är 10 minuter med kringen i krok här nu. Längre fram på vägen sen så blir det väldigt smalt och det går inte ens att mötas med en personbil där om det inte är någon ficka. Så jag hoppas inte vi möter några bilar, för det har jag gjort innan. Nu kommer det till de här bilarna. Jag vill inte åka ner i diket. Jag har gjort det en gång redan och det gör vi inte om. Bussen går ju på denna vägen. Möter vi bussen då vet jag inte vad vi gör faktiskt. Bussen åkte över färjan innan oss. Och han åker ju till Tjärna då och plockar upp ungarna och de som bor här ute. Så här, det finns ju stor risk att vi möter honom här nu faktiskt, om jag ska vara ärlig nu när jag tänkt efter. Nu kommer vi till den smala vägen. Här blir det inte kul om vi får möte. Det är ju helt jävla ot. Oh, där kommer ju bussen. Helvete! Jävlar! Helvete! Där kommer ju bussen. Shit, vad fritt. Helvete! Vad tur vi har. Jävlar! Satan! Hade vi varit en minut längre fram så hade det inte gått alltså. Sån liten skillnad gör så mycket på de här sträckorna. Rolling down a highway in my Cadillac. Rolling down a highway. Folk säger ofta till mig att jag är en väldigt glad person. Gonna see my baby. Ja, det är inget jag märker direkt, men så fort det sätts på bra musik och jag trivs så bjuder jag alltid på mig själv. Och man ska alltid göra andra glada, det är mitt motto. Här ska vi in. Jag måste vända nu också. Det var lite otympligt av mig. Fan, ska jag göra det? Jag är en sån person som tänker väldigt mycket. Därför tyckte jag att bara mata mil och köra lastbil, det passar ju mig jättebra. Körning är sån avkoppling för mig. Även om det är lite stressigt på jobbet så tycker jag att det är en avkopplande stund. Och man är för sig själv och tänker för sig själv hela tiden. Jag vet inte fan, nu är vi hemma hos chefen. Här bor ju min chef, uppe till vänster. Så vi får se om vi kan vända lite snällt hos honom. Förutom att köra lastbil så är vänner, familj och min pojkvän en stor del i livet som gör mig otroligt lycklig varje dag. Fuck. Det är trångt här. I min bransch så känner jag att det inte är så jättevanligt med folk som gillar samma kön. Så jag sticker ut lite i mängden, men det gillar jag att göra. Åh, lite mjukt. Åh, shit, shit, shit. Oj, fuck, nu kommer en bil här också. Ja, men är han god i huvudet eller? Fan, alltså, det här går ju inte. It's hard to give it all up. Trying to block you out, but you're invading my thoughts. And you got 10 fingers wrapped around my heart. Wish I could give you everything that you want, but I won't. Oj, fuck, nu kommer en bil här också.
Ja, men är han god i huvudet eller? Det här går ju inte. På de smala vägarna på en ö i Göteborgs skärgård kämpar Oliver vidare med sina medtrafikanter. Sitt alltså. Oliver ska leverera grus till ett hus långt in på ön där vägarna bokstavligen är från 1800-talet och extremt smala. Här är det också jävligt tajt. Man vill inte åka ner i diket än. Det är lite bergigt på sidorna här är det, och kommer man emot med däckarna så finns det risk att det blir däckexplosion faktiskt. Man vill helst undvika det. Kommer man för nära de bergen så då ryker däcket. Alltså. Det bara säger pang, och så finns det även risk att man välter, för det är som belastning på sidan. Jävlar, nu är det tajt här. Jävlar vad nära vi är diket. Shit alltså. Det är så nära om man tackar gudarna för den grymma spegeln i rutan alltså. Annars hade det nog inte gått det här. Efter en dag av knixande och trixande är Oliver äntligen framme vid sitt mål och kan tippa sin last. Så nu är han fri att fortsätta med det han gillar allra, allra bäst. Gasen i botten, gasar då! Nu kommer det. 1, 2, 3, 4.